Hej, Patrik App här från Sportformen Center. Idag tänkte jag berätta vad som händer under december månad. Jag har fått frågan flera gånger och jag har tänkt på det också själv flera gånger. Men jag har aldrig riktigt kommit till skott. Nu däremot, nu har jag gjort det. Under december, från 1 december till den 24 december, så kommer det komma en träningskalender. Så att varje dag kommer jag släppa ett litet videoklipp med ett träningspass som du kan göra. Träningspassen kommer vara någonstans mellan 5 till 25 minuter långa kanske. Så att det är inget jätteallvarligt. Någonting som man kan göra medan man tittar på tv eller gör glögg eller slår in paket. Eller ni får hitta på det där själva. Kommer vara väldigt mycket kroppsviktbaserad träning. Intervallträning och lite sån här AMRAPs och sånt där. Grejen att man kan göra det vart som helst. Du kan göra det hemma, du kan göra det på hotellrummet, du kan göra det whatever. Du behöver inte ha några som helst redskap. Givetvis kan man göra det lite tuffare om man har en viktväst eller en kettlebell eller på hantlar eller något sånt där. Men behöver ingenting. Det kan vara skönt med en liten så här yogamatta eller någonting som man kan liksom köra lite plankan på. Men det går bra att rulla ihop en vanlig matta också. Det vore superkul om du ville göra det här med mig. Och köra så många pass du orkar. För att få tag på de här, då kommer jag släppa dem både på YouTube och på Facebook runt lunchtid varje dag. Så att håll utkik där. Det vore också jätteroligt om du gjorde de här passen, att du liksom tog lite bilder kanske, skickade dem till, antingen till mig på Facebook eller taggade oss på Instagram @sportperformancecenter. Jag länkar liksom all information här nere. Annars så ser jag fram emot att träffa dig 1 december, då vi drar igång med första passet. Häng med!